Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens tionde och sista lopp mot ledningen 4 Mad Love, invändigt 1 One Star Simoni. Där utvändigt som första i andra spår nummer 5 Nice Love. Fram som fjärde från tillägg 10 Kaladam har utvändigt om sig 11 Mick Jägers. Då är det galopp för 1 One Star Simoni som tredje häst. Galopp nu också 10 Karl Adam. Ur den första kurvan med 4 Mad Love i ledningen snabbt framåt i andra spår. Diskvalificerad nummer 1 One Star Simoni, Stefan Söderqvist. Halvarvet på 18,5. Ledarskiftet är framme. Favoriten 11 Mick Jägers har nu tagit över följd av 4 Mad Love. Sedan följer på innerspår 5 Nice Love. Först i andra spår, en bit ner i kön. Nummer 6 First Enjoyment. Har bakom sig 2 utvändigt, 8 Embassy Photo. Sedan som tredje andra spår nummer 14 Yankee Turbo. Ledande 11 Mick Jägers passerar varvet på 18,1. Har ett par längder nu till andra hästen 4 Mad Love. Först i andra spår nummer 6 First Enjoyment attack i tredje från kön kommer från 13 Jake Face med i rygg i tredje spår 10 Karl Adam. Vi har andra utvändigt nummer 8 Embassy Photo där bakom som tredje häst i andra spår nummer 14 Yankee Turbo. Går ledande 11 Mick Jägers ut på den sista bortre har mindre än 700 meter kvar fortsatt i tredje spår nummer 13 Jake Face med där bakom i tredje nummer 10 Karl Adam 1500 meter på 17,6. Ett par längders ledning för nummer 11 Mick Jägers som är inne i slutsvängen har drygt 400 meter kvar. 13 Jake Face är framme som tvåa först i andra spår andra utvändigt 10 Karl Adam. Vi har som tvåa på innerspår 4 Mad Love. Men det är långt fram till ledande och bortflyende nummer 11 Mick Jägers som bara har upploppet kvar. Då attackerar 10 Karl Adam i tredje spår vid upploppets början. Klar ledning för 11 Mick Jägers som har 150 meter till linjen. De försöker bakifrån men ingen kommer att nå Åke Svanstedt som är på väg mot sin femte seger ikväll. Den här gången sitter han bakom 11 Mick Jägers. Resultatlopp 10, triolopp V33, Ladegårdsinredes lopp. Här segrade nummer 11 Mick Jägers och Åke Svanstedt. Tvåa blev 5 Nice Love, Joakim Sandqvist. Trea blev nummer 10 Karl Adam, Björn Goop.
Ordningsföljd 11, 5, 10. Segrande Mick Jaggers är uppfödd av My Little Pony HB, Södra Sandby. Ägd av My Little Pony HB och Stamina AB. Tränad och körd av Åke Svanstedt som vi gratulerar till femte kvällssegern. Nu lämnar vi ner till vinnarcirkeln för sista gången ikväll. Varsågoda. Ja, här i avslutningsloppet som är Ladegårdsinredes lopp blir det femte segern för kvällen för Åke Svanstedt. Det är bara att ta av sig hatten och gratulera. Ja, tack så mycket. Det börjar bli nästan tjatigt det här nu, men den här tycker jag var riktigt förvandlingsnummer. Hur länge har du haft den här hästen? Ja, vet inte, men det är 3-4 månader kanske. Men ja, han är ju tränat jättebra då, men jag har fått lite dåliga vibbar på Lavio. Men han hade mycket galopper i protokollet, men han skötte sig bra. Ja, han såg väldigt travsäker, och nu är det något speciellt du har gjort med hästen? Nej, inget speciellt för att träna som vi gör. Och, ja, han kändes lika säker och fin som han gjort i träning då. Gick han barfota idag? Ja, det gjorde han, ja. Vi får gratulera för femte gången idag. Grattis! Tack så bra. Här kommer kvällens sista segerfilering. Åke Svanstedt bakom Mick Jaggers. Det var Åkes femte seger ikväll.